Så där. Då har jag gjort en snabb skiss på den här uppgiften. Och Då ska jag bestämma vinkeln X. Och Jag vet då medelpunktsvinkeln här, den är 200 grader. Och Enligt randvinkelsatsen så är den här medelpunktsvinkeln alltid dubbelt så stor som den här randvinkeln. Så vi har att randvinkel Satsen ger då följande att vinkeln X är hälften så stor som den här medelpunktsvinkeln. Så 200 genom 2 är lika med 100 grader. Så svar 100 grader är lika med X kan vi skriva också.